Hejsan, Tommy på Olsson Parts här. Idag ska vi titta lite grann på hur man kan utnyttja kraftuttaget på traktorn och driva en hydraulpump när flödet från traktorns egna pump kanske inte räcker till riktigt. Eller att man vill inte ligga på så höga varv på traktorn för att få ett tillräckligt stort flöde. Då finns det möjlighet att koppla en hydraulpump, sätta fast den på en traktorväxel och sen sätta traktorväxeln på kraftuttaget. Så vi ska gå igenom lite grann idag de modeller som vi har i vårt sortiment och titta lite grann på hur det ser ut i praktiken när man använder det ute i fält. Vanligen så använder man pumpar från grupp 2 eller grupp 3 i det här sammanhanget. Och vi kan börja med att visa en traktorväxel här som är avsedd för endast grupp 2-pump. Så på ena sidan har den pumpfattningen och på andra sidan har den kopplingen mot traktorns kraftuttag. Den här pumpen kan ju användas till måttliga flöden om man säger så, och den är ju liten och smidig och har ju en fördel i att den lätt får plats då. Så den har enbart fäste för att sitta på kraftuttaget och sen har den bara plats på andra sidan för pumpen. Och tillsammans med den här växeln så kan man ju använda en grupp 2-pump. Och det ser vi ett exempel på här. Just den här pumpen som jag har plockat fram, den är på 14 kubikcentimeter. Och det man behöver göra med pumpen för att kunna montera den på växellådan, det är att utrusta den med en splineskoppling på pumpaxeln, och den splineskopplingen passar in i traktorväxeln här. Det är konisk fattning, axeln är konisk och kopplingen är konisk invändigt. Den sitter dessutom med en liten kil som gör att den inte kan snurra runt utan att pumpaxeln snurrar med. Och sen drar man åt den med momentnyckel. Det gör jag inte nu, men det gör man i verkligheten. Så det följer med det moment som man ska dra den med. Sen måste man utrusta pumpen med flänsar på båda sidor. Så man har en lite större fläns på sugsidan med lite större bultfattning här. Och den kan man ju rikta åt olika håll. Vanligen kanske man riktar den så att flänsen pekar mot bakaveln. Den sitter med en O-ringstätning och 3 stycken skruvar som håller fast den i pumpen. Skruvarna är insektsskruvar och det sitter låsbrickor på också. På andra sidan har vi tryckflänsen. Det är här oljan levereras ut. Och det är ju normalt att tryckflänsen är mindre än sugflänsen. När man har dragit åt med moment här så är det klart att montera pumpen på växeln. Sen när pumpen sitter på plats så skruvar man fast den med 4 insektsskruvar i växellådan.
Sen har man ju en enhet som är klar att sätta fast på traktorns kraftuttag. Men det räcker inte med att bara sätta den på kraftuttagstappen. Man behöver ju ha ett fäste som håller fast hela växeln så att den inte vibrerar eller snurrar med eller så. Och då har vi färdiga fästen som man kan bygga vidare på. Men det finns en platta här som passar att skruva fast på pumpen. Så där. Så sätter man i alla 4 skruvarna och sen så kan man då bygga ett fäste som går vidare till exempel toppstagsfästet som gör att man håller fast hela enheten stadigt på kraftuttaget. Så det är inte okej med kedjor eller kättingar som håller fast den här, utan det måste vara ett stabilt fäste. Och då är denna plattan en bra början på att bygga ett sådant fäste. Resten måste ju nästan anpassas individuellt på varje traktor. Den här växellådan den växlar upp varvet på kraftuttaget 3,8 gånger. Som gör att man behöver inte ha så höga varv på traktorns motor. Utan kan anpassa med rätt pumpstorlek. Och vi ska strax titta på hur man räknar på det. Det vi har visat nu det är alltså en växel för grupp 2-pump. Men kanske vanligare är att man använder en pump från grupp 3. För att komma upp i lite högre flöden. Och då har vi en växellåda här som är anpassad för både grupp 2 och grupp 3-pump. Och på andra sidan har den då fäste för kraftuttaget. Den här växellådstypen finns med utväxling 1 till 3,8. Det vill säga pumpen går 3,8 gånger fortare än kraftuttaget. Eller utväxling 1 till 2. Och det finns vissa fall när man vill använda traktor som har 1000 varvsuttag. Och då kan man inte varva upp det mer än till dubbel hastighet. Då använder man utväxling 1 till 2. I övrigt så är den här har samma princip som den första växellådan vi visade. Bara att den även kan monteras med grupp 3-pump. Här har vi en variant i samma storlek som den förra jag visade. Fattning för grupp 2 och grupp 3-pump. Men istället för att passa på kraftuttagstappen på traktorn så har den själv en tapp. Det här är en växel som man kan montera på till exempel en skogsvagn. Och då vill man ha den sittande på vagnen och så kör man med kraftuttagsaxel till kraftuttaget på traktorn. Då kan den här sitta monterad där jämt och man behöver inte hålla på och flytta den. Och inte koppla loss den utan den sitter på kärran hela tiden. Så det är en variant på den förra växeln. Och så har vi en tredje variant av samma storlek. Den har då fattning för att sitta på kraftuttagstappen på traktorn. Men på andra sidan där man kan sätta pump av grupp 2 eller grupp 3 så kan man också gå vidare med kraftuttagsaxel. Och det är om man har en driven kärra som drivs av kraftuttaget och man ändå behöver ha den här extra pumpen. Då finns det möjlighet att använda den här typen av växel. Det man måste tänka på med de här växlarna det är ju att de måste ha olja i sig när man använder dem. Och då säljer vi ju transmissionsolja som passar att hälla i växellådorna. Och då ska man titta på instruktionen som följer med lådan. För beroende på vilken riktning man monterar lådan.
Lådan kan ju hamna så här, eller liggande, eller stående. Så måste man titta på hur mycket olja det ska vara i lådan. Och det är angivet i instruktionen som följer med. Det finns även en sak till man måste tänka på. Och det är att det finns en andningsplugg här. Den ska ju vara monterad uppåt. Oavsett i vilken position lådan sitter. Sitter lådan så här, då får man sätta den andningspluggen där. Sitter lådan på det här hållet, då måste pluggen sitta här. Då får man byta plats på de här pluggarna. Så man tänker på det, att andningen alltid sitter uppåt. Nivåglaset gäller ju bara för en viss position. Så behöver man till exempel ha en liggande montering, då kan man bortse från nivåglaset. Gå på den volym olja som det står i instruktionen att man ska ha i lådan. Väldigt viktigt med oljan, lådan kommer inte att hålla länge om man glömmer bort det. Så passa på att köpa med rätt kvalitet på olja. På de här växlarna som kan ha både grupp 2 och grupp 3 pump så följer det med en liten styrring att sätta in där pumpens styrning ska sitta. Så att som den är nu utan styrning så passar en grupp 3 pump. Sätter man i den här så kan man få en styrning för en grupp 2 pump. Och det är ganska viktigt att pumpen styr riktigt här vid splineskopplingen. Man måste komma ihåg att när man har monterat splineskopplingen på pumpaxeln, dragit åt den, så får man fetta in splinesen lite grann innan man monterar pumpen. Så att man inte har helt torra splines. Då kommer de inte att hålla särskilt länge. Vi har också växlar som är gjorda i gjutjärn. De tidigare vi tittade på då i husen gjorda i aluminium. Men här är växlar för lite tuffare tag. Och då har vi ett par varianter som vi säljer tillsammans med pump. Och det är ju en gjutjärnspump. Ganska stabil sak. Då levererar vi växellåda och pump som en enhet. Och på hemsidan under rubriken traktorväxlar så kan man hitta färdiga förslag där pump och växel är utvalt. Och det står vilket flöde man får ut vid ett visst kraftuttagsvarv. Så det finns lite olika varianter på det. Man kan även köpa aluminiumväxlar färdigt med pump. Och man kan se där vilket flöde man får. Så antingen kan man räkna fram en egen lösning. Eller så kan man ju ringa vår kundtjänst och få hjälp av våra kundmottagare. Som hjälper till att räkna fram det flöde som ni önskar. Och i förhållande till vilket kraftuttagsvarv ni vill ligga på. Men vi har några färdiga förslag som vi presenterar på hemsidan. Pumpen som man kombinerar ihop med växellådan. När den ska sitta på ett kraftuttag bak på traktorn så ska pumpen vara av rotationsriktning medsols. Vi kallar det även för D-pump, David, alltså bokstaven D, som är italienska namnet för medsolsrotation. Och alltid D-pump på växellåda bak, alltså medsolsrotation. Viktigt att tänka på, den pumpen får inte gå åt fel håll, de är bara gjorda för att gå åt ett håll. Anledningen till att man köper den här lösningen med växellåda och pump, det är ju ofta att man vill kunna ligga på ett ganska lågt kraftuttagsvarv. Inte 540 som är det normala arbetsvarvet, utan kanske gå ner till 350 varv till exempel. Vi utgår från det i detta exemplet. Då får man lite behagligare motorvarv där man står och jobbar med en sån här växel.
Ofta är det ju en skogsvagn med kran som man vill jobba med. Vanligen så växlar ju de här växellådorna upp varvtalet 3,8 gånger. Så att pumpen inte behöver gå på det här låga varvet, utan om man växlar upp det 3,8 gånger så kommer man att få 1330 varv på pumpen. Och det är det vi utgår ifrån när vi räknar ut vad flödet kommer att bli. Den pumpen jag nyss monterade på den lilla växeln, det var en pump med deplacementet 14 kubikcentimeter. Det innebär att skulle den pumpen snurrat på 1000 varv så hade den gett 14 liter per minut. Nu kommer vi att köra den på 1330 varv om vi ligger på 350 varv på kraftuttaget. Och då kommer det teoretiska flödet på hydrauloljan att vara 18,6 liter i minuten. Men det är ju det teoretiska flödet. Vi har ju förluster i systemet också. Det har man ju i alla system. Så vi får räkna med att det verkliga flödet, det är ungefär 17,5 liter. Så det här kan ju vara ett lämpligt flöde för en liten vagn som vi sen ska visa här i praktiken hur det kan se ut. Till exempel kan det vara en vagn som går bakom en fyrhjuling eller en liten traktor. Det är väl vanligare med en liten traktor som man får ett kraftuttag att driva det här med. Men ungefär 17,5 liter, förlusterna borträknade. Det är ju så här att i och med att man vill gå ner på låga kraftuttagsvarv så kan det ju bli ett visst vridmoment över växellådan, och det gäller ju inte att inte vridmomentet överstiger det som växellådan är designad för att klara. Så är man osäker på det så tycker jag att man ska ringa våra kundmottagare som kan hjälpa till att räkna ut vad belastningen på lådan blir med just det aktuella flödet och den pump man har valt i förhållande till det varvtal man kommer att köra på. För överbelastar man lådan, då går ju någonting sönder, och det brukar ju vara lådan då. Det här är ju väldigt ovanligt, men det kan ju ske om man har satt en stor pump på lådan i förhållande till vad den är gjord för. Då ska vi titta lite på hur man kan använda de här lösningarna i praktiken. Och då har vi en liten skogskärra här som är lämplig för att köra hem till exempel ved och sånt med. En lite mindre kran på. Och då har vi en gammal Victor, 230 Victor. Och den här traktorn har inget hydrauluttag alls bak, inget tipputtag eller så. Och då kan man ju lösa problemet med en traktorväxel och pump till exempel. Och då sitter pumpen och traktorväxeln, som är av en lite äldre modell i det här fallet, men exakt samma princip som vi har pratat om tidigare. Här bakom kan man se den fästplåt som jag visade och som jag har skurit till lite grann så att den är formad efter växeln. Och därifrån svetsat ett fäste upp i toppstagsfästet. Det blir en ganska stadig infästning. Och med det här fyrkantröret så kapslar man även in kraftuttagstappen så att man inte riskerar att kunna fastna där i och med att den roterar. Sen sitter pumpen på växeln här, och här har vi en sugledning som kommer från tanken. Tanken sitter på kärran som vi strax ska se, och här har vi tryckledningen som går upp och matar ventilpaketet. I och med att man har en egen tank till det här systemet så finns det ju ingen risk att blanda oljor om man skulle byta traktorn till en annan traktor. Så att blanda oljor har ju sina risker givetvis, och man riskerar kanske att få med skräp och så från ett annat fordon, men den risken är ju borta i och med detta systemet. Vi har också ett filter som jag ska visa som sitter på returledningen från ventilen tillbaka till tanken. Och när man startar upp traktorn och lägger i kraftuttaget så börjar ju pumpen rotera. Den här växeln har också utväxling 1 till 3,8. På så vis kan man ha en ganska liten pump
på den här växeln. Så här sitter ju en grupp 2-pump. Och vagnen är även utrustad med motor och egen pump om man skulle behöva det, men det används inte i nuläget. Det är en bensindriven motor som kan driva pumpen om man inte har en traktor framför. Då ska vi köra igång och visa. Jag tror vi ska börja med att visa tanken och returfiltret också. Här bak på vagnen har vi placerat tanken och jag har gjort en öppningsbar lucka i den så att det går att skruva loss locket och göra rent inuti tanken. Här sitter det ett påfyllnadslock som kan andas och anledningen till placeringen är för att få lite mera jämvikt på kärran och inte ha all tyngd längst fram. Ledningarna från tanken till pump och så vidare, de är dragna inuti ramen så att de är helt skyddade i skogen. Och då går vi och kikar på returfiltret. Här har vi placerat returfiltret. Den här ledningen, det är ju returen från ventilpaketet och som går igenom filtret och sedan passerar genom ramen tillbaka till tanken. Så på så sätt får vi filtrering på oljan. Men det här filtret är ju gjort för returolja. Det är inget högtrycksfilter. Så det får vara ganska lågt tryck för att det här filtret ska fungera. Men det gör det i den här placeringen. Tänk på att dimensionera filtret så att det klarar returflödet från alla cylindrar och så vidare. Så det inte bara är dimensionerat för pumpens flöde utan det ska ha lite marginal och klara ett högre flöde än vad pumpen ger. Då kommer det att fungera alldeles utmärkt. Det här kan vara ett bra sätt att lösa ett för lågt hydraulflöde eller om man inte har hydraulik alls att tillgå. Så kan det här vara ett sätt att lösa det problemet och få precis det flöde man vill vid det varvtal man vill. Så om ni är osäkra så ringer ni bara in till våra ordermottagare som hjälper till att plocka fram rätt grejer. Lycka till med det. Hej då!